kanin har rivit mig mellan brösten så att du ser lite. Okej, okay, jag brukar aldrig säga hej för att det är bara stelt. Jag håller med. Det är bara att börja helt enkelt med att idag så ska vi göra en dollarstorehall. Ja! Och Kajsa är tillbaka. Det var fan typ 2 år sedan du var med på min hand. Vi har ett och samma kvitto. Har du kvitto? Var är det kvitto? Här är det kvitto. Ja, jag vill ställa ut den. Vi börjar med det stora, det är roligast. Jag köpte först en sån här sminkförvaring. För det, jag behöver verkligen det och det var typ därför jag ville åka dit för att se vad de hade. Ja. Så jag köpte en, den största de hade. Den kostade 120 kronor. Och sen den andra större grejen jag köpte var... Vad fan, just det, jag har den här hyllan. För att alltså jag dog för den och jag bara säger jag måste ha den. För, kolla på det här. Jag tyckte att det passade mitt rum. Någonstans. Det finns, alltså jag har typ ingen plats på vägen, men 50 kronor kostar den. Ja. Nu kan vi hugga in på påsen. Det allt ligger ju lite faktavarning och vi har samma påse så att det blir bara att hoppa in. Vi köpte 3 stycken paket var med bomullsrondeller. Superbra va? Jag var 3 för 10, 3 för 20 för dem. Så jag har verkligen behövt såna här i mitt liv. Så det är så jävla skönt att ha. Nu kommer jag inte behöva köpa det på jättelänge. Skit då. Sån här. En till så här. Sminkförvaring kan jag säga, men inte riktigt för det är för örhängen. Vad fan? Min hjärna är typ helt död, men ja, den kostar 20 kronor i alla fall. Man sätter fast örhängen på den. Jag köpte Superling. Alltså jag hade egentligen bara behövt en, men jag fick 4 för 10 kronor. Ja. Mm. Konstigt kanske, men jag brukar använda det. Såna här fucking marinadpenslar. Och det är inte för att jag behöver dem utan för att vi hade en sån här hemma som jag tog och målade med så den är helt förstörd. Jag var skyldig av mina föräldrar en sån här och ja, det fanns bara 2 pack så de får 2. Det kostar 20 kronor för 2 stycken. Jag köpte såna här för min kanin. Han tycker de är väldigt coola. Jag köpte ett sånt här, vår färgningskit. Och jag har insett att jag behöver en sån här. Innan jag tänkte att det är onödigt, men nu har jag insett att jag behöver den. Och den kostar 10 kronor, så det är så onödigt kanske inte är oavsett. Jag köpte en ögonbrynspenna. Jag vet inte ens om jag köpte rätt färg, men det blir säkert bra. Alltså, kostar 20 kronor. Den köpte jag en studentpresent till Olivia. Jag tänker inte visa upp den här utifall jag lägger upp den innan, så får ni inte se så nära. Den kostar 10 kronor i alla fall. Jag har en annan present också, men... Det var kul, okej? Okay. Jag köpte en liten förvaringslåda. En fiskelåda. Jag brukar ha andra grejer. Jag köpte örhängen. Massa olika. Ute efter sådana små stenar. Jag tror inte jag kommer ha dem exakt så här. Men jag tänkte att de hade inga små stenar i vanlig förpackning. De här var fina. Köpte dem. Kostade 30 kronor. Ja, jag köpte på tal om fiske. Fiskelina. 100 meter. Jag brukar göra pärla armband. Och då tänkte jag att det här kan vara bra att ha. Nej, hon brukar fiska på den. Jag köpte avsminkningsservetter. Makeup rengöringsservetter. Jag köpte 2 burkar läsk. En Singo yoghurt och en pappa. En Pepsi Max. Jag har en liten samling som jag med lite burkar. Och då tänkte jag att de alla var billigare så jag köpte dem. Vi har 2 för 10 tror jag. Sen köpte jag en primer från Body Collection. Jag kommer inte... 40 kronor tror jag den kostar. Jag är inte säker. Men jag har ingen primer och jag tänkte att det är värt att testa i alla fall. En annan gång. Nu får man testa, är kul! Nu har vi de här kvar. Oj. Vi köpte inte så jättemycket då. Ja, det sista vi köpte var varsin burk med godis. Ja. 20 kronor. Bananas. Det var det. Nu ska vi sätta oss och räkna hur mycket pengar vi har spenderat. För det vet vi fan inte. Hur mycket blev det totalt? 556. Gud vad det känns som vi har spelat in i bara typ 5 sekunder. Ja. Vi börjar typ länge. Nyss. Ja, den var säkert skittråkig. Men otur, ni får i alla fall prenumerera och gilla och sånt här som man gör på YouTube. För tydligen så hjälper de om man säger det. Det har jag läst någonstans. Så får ni ha det så jättebra tills vi ses nästa gång.
Hejdå.